Ska vi ta trivia? Ja, jag tänkte precis också det. Det kör vi på. Jultrivia. Jag hoppas att det är det i alla fall. Jag för våran skull. Okej, vänta här nu då. Är det en fråga? Det är lugnt. Vänta. Welcome. Okej. Ja. Jag fattar. Fattade du? Ja, jag tror jag fattar. Jag gick genom rätt dörr i alla fall. Mining and crafting, eller? Vad står ja, det måste det ju vara. Arkham City. Det var inte så svårt det. Ska vi se. Untitled Project skulle jag tro. Ja. Eller Cave Game. Tänkte jag. Men jag vet inte om det är rätt. Oj. Är det hål i golvet för dig? Ja. Ja, det var det. Tyckte det kändes lite bekant. Men... Hjälp. 3. Okej, vad finns in? Cooked fish, firework rocket, nether brick eller nether star? Det måste ju vara firework rocket då, eller? Finns inte det? Inte den här versionen kanske. Det vet vi inte. Jag tror att det är cooked fish. Eller nether star. Okay. Nej, cooked fish tror jag det. Chansar du? Ja, jag chansar. Nej! Det var vattnet. Inkorrekt. Att man får göra om. Va? Jaha, fiskspö. Vi måste fiska upp en pufferfish. Ah, fy fan. Ja, det är också ett sätt att dö på. Lax. Jag har kämpat så för att få den där laxen. Jag är så sugen på tomtegröt. Åh, gott. Kautipper. Ja, det har jag i kylen. Det ska jag nog äta sen faktiskt. Den färdiga på tub är ju jävla god alltså. Ja, den är det. Alltså, jag gjorde förra året gjorde jag hemmagjord som faktiskt blev jättegod. Men det är första gången jag fått en jättegod. Det kanske funkar med lax. Nej. Nej. Det är ju en ätbar fisk. Vad det svävar? Ja. Undrar vad det var för någonting, om det är Nether Star då, eller? Ja, jag tror det är raketen. Ja, vi köper raketen nästa. Ja, står vi och fiskar. Ja, jag heter julfiske. Snart är det jul. Det känns ändå som att det finns nog en hel del som har julpimpning. Höll jag på att säga, men pippla heter det. Julpimpla. Pimpa. Pippa som jultradition. Säljer sin fru. Exakt. För att få plats med julklappar. Råd med julklappar. Gå ut på isen, gör sig ett hål. Ja, det är säkert jättevanligt. Dricker lite kaffe med lite annat. Glögg. Ja, så man kommer från fru och barn ett litet tag. Jag tror att det är det.
Spider Pig! Spider Pig! Vill du höra en... jag fick en kortlek, eller vad man ska kalla det för, med typ historia på. Där mm-hmm. det är ett scenario. Liksom ett slutscenario. Och så ska den andra personen gissa hur det gick till att det blev så. Mm. Ska vi dra en sån? Vi väntar. Ja, det kan vi göra. Jag drar det i minne nu, men jag tror att det går bra för den här paketen. Det är jävla dålig. Det står en man i en telefonkiosk. Eller han ligger väl ner. Han är död. Okej. Okay. Med blod överallt. Ja. Vad hände? Och så får du ställa en massa frågor och så ska jag svara och så ska du lista ut liksom. Okay. Var det någon annan som skadade han? Nej. Så han ströp sig själv med telefonsladden? Nej, det gjorde han inte. Okej. Okay. Han fick dåliga nyheter, ramla och slå i huvudet. Nej. Han kanske kravlade in där för att han ville ringa. Han ville ringa, men han kravlade inte in. Eller han ringde, men han kravlade inte in. Så han ringde, och så var det en bomb i, så han sprängdes. Nej. Han ringa? Ja, han pratade i telefon. Vem pratade han med? Det kvittar, men vi säger frugan. Det spelar ingen roll vad personen sa. Jo, det vad de pratade om, ja, är viktigt. Men inte vem han pratade med. Okej. Okay. Vad kan man prata om som får en att börja blöda, undrar jag. Fick han hjärnblödning? Nej. Gick trumhinnan sönder? Nej. Slog han i huvudet på något sätt? Nej, inte i huvudet. Halsen? Nej. Näsblod? Nej. Är det hans blod? Ja, det är hans blod. Och det är mycket blod. Tappar han någon kroppsdel? Nej. Lite tveksamt. Ja, nej, men det gjorde han inte. Antingen så tappar man en kroppsdel eller inte, tänker jag. Jag försökte fundera på hur det skulle gå till, men nej, det gjorde han inte. oj, oj, oj. Han blöder i en telefon. Är han Spiderman? Nej. Superman, menar jag. Nej. Och det var ingen annan som dödade han. Ramlade det ner någonting på han? Nej, det gjorde det inte. Var det han som skadade sig själv? Ja. Åh! Hej då! Jag kan inte äta den! Vad har vi missat? Ska du lägga ner den i den här då? Ja. Vill du höra förklaringen innan vi går vidare? Tack. Jo, han hade varit ute och fiskat. Och så ringde han till frugan. Och så bara, oj, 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 du må tro vilken stor fisk. Jag hittade en så här stor fisk. Och så slog man upp för båda armarna. Bara det att det är ju glasväggar på båda sidorna. Så skar han upp och förblödde. Okej, fast det gör man ju inte om man slår i rutor. Nej, men det är ju påhittad skithistoria. Men kunde det lika gärna vara att det kom en tomte och bet av ja, hans... Ja, jag vet, det är därför de är så jävla meningslösa. Nu tar vi raketen. Ja! Ja! Jag ber så hemskt mycket om huset. Survival. Okej, vad måste bli... Är det piston? Eller är det snowblock? Ja, bra fråga. För flowerpot finns ju hos häxan. Ja, visst. Och iron door finns ju definitivt. Iron doors finns. Snowblock? Jag vet faktiskt inte. Det borde ju finnas. Jag tror ju piston. Jag tror också piston.
Men det kan ju vara en luring. Ja, och om vi går in här, då kanske vi behöver göra någonting med pistons. Men alltså, om vi går in här så är det något med snö. Ja, gör det. Och jag gör ju hellre något med snö. Spring. Kanske. Mm. Här är ett vatten. Vad fan? Vad ska vi göra, tycker de? Ah, knapp. Ja, bra. Ja, oh. Ah, precis. Men då tar vi piston då. Mm. Not a biome. Mountains. Mal. Nej, mal står det väl ändå inte. Hell. Hell. Hell är väl inte. Hell, ja men precis. Va? Det är det enda rätta i det här läget. Ja, men då är det Cold Beach då. Ja. Nej. Vill du inte drunkna? Vill jag iskraft. Men jag fick inte överleva som jag hade velat. Nej. Är det Deep Ocean då som inte räknas? Det inte fanns i den här versionen. Mm. Ja, det är sant. Nej! Ja, nu blev det verkligen Deep Ocean. Ganska kul att se faktiskt vad de hittar på. Ja, verkligen. Det är kul att dö. Ja, det är kul att dö. Det är skönt också att det inte är så här, dö, du misslyckades, nu får du inte spela mer. Utan att man faktiskt får flera chanser. Då är det alltså med andra ord mountains. Extreme hills. Alium. Okej. Det var leden. Då är det pion då. En pion är ju jätteliten. Pioni? Nej. Är det orkidén då? Nej. Nej, den är väl också ganska liten. Jag har för mig att pioni är den långa busken. Nej, pion är ju en liten. Okej. Men jag vet inte vad också i daisy. Det låter ja, men det är ju en smörblomma typ. Ja, då är det ju orkid. Eller? Nej. Fuck. Ja, där fick vi samma. Då är det pionis. Tur att det är det bästa vi vet. Åh, förlåt. Jag skulle inte tvivla på dig. Wolf kan ju dö, det har vi märkt. Snogolem kan väl dö, ja. Ja, det är inte det. Häxa eller silverfisk? Silverfisk kanske. Eller kan häxorna flyga? Jag vet inte. Nej. Häxa. Ja! Nej. Wow! Okej, silverfisk då. Nej. Är det snogollen? Ja. Ja. Det borde jag inte. Oj, ingen aning. Jag tror att det är ganska högt. Men vi tar väl 22 eller 23. Ja. Ja! Ja! Enderman va? Nej, zombie pigman. Okej. Okay. Titta.
Jump finns. Speed finns. Jaha, jag vet inte. Resistance. Åh! Oh. Ja! Oh. Nice! Ja, det är väl den här Extreme Hills. Eller jaha. Ja, Extreme Hills. Ja. Woo. We can! Ja! Oj. Den heter 13. Det är rimligt. Nej! Oj, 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 oj! Var är skivan? Varför kan jag inte sätta i den då? Ja. Är det Ward? Ja. Nej. Fan. Där är skivan. Wee! Är det 11 då? Nederwart är väl alltid, eller? Dansa på det. Nej. The hopper has the tool you need. Ah. Vart är hoppen då? Det här är där jag står. Okej. Okay. Kul. Det är väldigt tillfredsställande, ja, ljud. Jaha, jag ville... Jag var ju en... Sån. 20 kanske? Thick potion? Nej. Swiftness? Hey! Var är butten ändå? Ja, man ska springa snabbt här. Vänta. Ja, precis. Vänta. Låt mig gå på knappen. Ja! Jag var jättesnabb. Jag var mycket snabb. Socker tog du. Ta redstone. Nej, redstone! Nej, för att förlänga jag. Jag vet inte vad det fick som reserven här bara. Renou. Success. Ja, man ska följa det där nere. Men den här fiskerigrejen var inte så rolig, men... Ja, glowstone. Tackar. Flint och feather. 3, 5. Då fick man välja på 1, 2, 3, 4, 3. 3 eller 4, va? Jag vet inte. Ja, kanske 4. Ja! Nej! Åh, brightest. Oj.
har ni? Redstone? Ja, nej, jag vet inte. Oj. Ja, det är en hiss. Alltså, vad händer? Ser ju för fan ingenting. Jaha, jag trodde att det var uppåt. Ja, jag trodde också. Hur ska vi klara det här? Och springa med den. Kom igen, Kristina! Nej, varför hoppade du? Gå fortare, för jag kände att jag kom efter. Nej! Hur fan ska vi klara det här? Nej. Hur fan ska det gå till? Kom igen! Kom igen! Åh, oh, det där var inte kul! Det var inte roligt. Sunlight, your ring. Nej, fan. Level 7. Ska vi dö av blixten nu, eller? Det hade ju varit spännande. Did you hear something? Nej. Ah! Ah! Fan vad rädd jag blev! Jävlar! Oh! Okej, okay, vilken brinner platen? Pressure plate är ju tunnast. Ja. Fan! Där är den. Och jag hittade den på slumpen. En släp kanske då? Testa. Va? Emerald? Enchanted? Ja! Vilket är falskt. Mm. Den kan ju hila. Ja. Och den kan, bli äten. Då är det fire resistance kanske. Ja. Nej! Nej, då kan den inte tämja. Nej. Man kan inte dö, va? Jo, men man är, om man springer snabbt hinner man. Nej. Kan man inte äta den om man är full? Åh! Oj. Jag känner mig lurad. För visst kan en cura zombie villager, det är... Va? Är det något annat? Det var det enda jag var helt säker på, typ. Ja, vi svälter igen. Det här är en stege upp på tårtan. Mumma! Ja, här finns det tårta. Men jag kan inte äta den! Fan vad kul! Ja, vad fasiken jag... Det var den enda jag var så, men så är det! Vilken är störst? Flaming Skull är ju... Nej, White Fighter är Blue Fighter, eller? Den är ju skitstor. Nej, inte den ganska liten? Nej, nej, nej. Det är ju den här med två gubbar som står karate, typ. Ja, men inte den bara... Nej. Då är ju Flaming Skull större. Den är ju 4. Är den inte det? Ja, det är sant. Det är den ju. 4x4, men det är ju större. Det beror på om man räknar. Är det 8? Jag vet inte, jag kan inte. Donkey Kong? Ja, den är ju jävla stor. Ja, vi får ju se hur den ser ut. Men den är ju större än den andra, eller?
kan jag inte tänka mig att Flaming Skull är så stor. Va? Är den så jävla stor? Ja, tydligen. De är ganska fula. Ja. Tavlorna i Minecraft. Eller vissa är fina, men inte så. Oj, är det 20? Oj, okej. Okay. Det var inte 20. 50. Alltså jag tror att det finns en gräns. Ja, det tror jag också. Oj. Oj, oh! Oj, oj. Dödande pappren. Tror inte bara att man ska dödas då. Blip. Men då tar vi no limit då. Ja, jag tror 100. Jag tror 50. Ja. Cannot be moved. Daylight crafting table. Jag har trap fan door ingen eller aning. Iron trap door. Nej. Ja. Oj, va? Vad tog du? Du tog trapdoor. Ja. Ah. Daylight sensor, ja. Det tror jag inte på. Va? En portal frame måste väl hållas, men det känns lurigt då. Ja. Let's prove. Nej, det kommer komma tillbaka. Den bet först. Enderkästa. Lava. Ta enderkästen. Ett snabbt död i alla fall. Ja, men precis. Ingen lava jävla fiskande. Nej, men hej. Ät mig! Minecart alltså. Vad lyckas det? Va? Ursäkta. Jag förstod inte frågan. Åh! Oh, jävlar vilken tur. Ja, jag orkade inte ens läsa på skyltarna. Det måste ju vara clay för att... Eller, jo. För att det är ju bara en liten bloop, eller? Jaha, menar de att det... Nej! Det här signade vi väl inte upp på. Kommer ju för fan inte upp på första ens. Vill du ha en ny sån här dum historia medan vi försöker klättra? Ja. Det är morgon i ett rum. Det är blött på golvet. Och Romeo och Romeo och Julia ligger döda på golvet. Vad har hänt? Det är morgon. Romeo och Julia ligger döda på marken. Ja. Heldöda. Heldöda. Och det är i blött. En fläck med vatten. Ja, precis. Är det deras rum? Nej. Men de bor i rummet. Ja, dog. Då tar jag kaktus. Ah! TNT då? Okej. Okay. Oj då, rip in peace. Ja, då tar vi snö då. Oj, snö. Vänta.
Vilken av de här skulle vara kortast? De är ju här på sidan. Jaha. Jag fattar inte. Vilka av de här skulle vara kortast om de stod på toppcenter? Jag vet inte vad toppcenter är. Nej, alltså det ser ju ut som att det är carpet. Men... Aha, vänta! Oj, ja. Läste du? Nej. Aha! Kul. Det står olika ju. Slab on cobblestone wall. For snow on cobblestone. Alla har samma höjd. Nej. Åh nej. Ja, det är is. Dog du? Nej. Hallå. Jag lever. Kolla. Jaha! Jag behövde inte hoppa. Jag dog, ja. Jag vet inte. Hur kunde jag hamna ner? Jag vet inte, du måste ha träffat helt... Helt gaul. Vad har vi tagit? Carpet och samma. Ja, for snow då. Ja, jag vet inte. Ja! Wow, wow, wow! The beginning. Är det inte... Locate the end eller något sånt. Kill the up. Ja! Ja! Ah, nej. Okej, är det craft? Nu rörde. Oj, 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 så segt. Krafta kästen, putta kästen in och käst. Ja, det här är ju ett väldigt roligt spel faktiskt. Verkligen. Putta käst, inre käst. Vilket är ditt absolut favorit julgodis som inte är hemmagjort? Oj, då måste jag nästan lista lite som jag tycker gott. Rever Rocher är gott. Oh. De här med en nöt i. Toffifi. Toffifi är väldigt gott. Julskum är gott. Ja. De här polisarna. Ja, fy fan vad goda de är. Jävelgoda. Det är nästan som man skulle... Liksom. Tror du inte alla har smakat det nu? Ja, det borde de gjort. Har ni inte gjort det, då måste ni göra det. Det är ja. Nästan som man skulle köpa och frysa in, alltså. Ja, som man har. Ja. Nej, de är riktigt goda. Jag måste ta på min tröja, BRB. Mm-hmm. Jag kan prata om julgodis så länge. Kom inte på. Det är absolut inte alla dina ask i alla fall. Sa du något nu? Ja, att det är absolut inte alla dina ask i alla fall. Nej. Jag tror inte att vi kommer ha någon sån. Nej. Alltså jag kommer inte på något mer julgodis. Det finns ju hur mycket som helst. Jag fattar inte, jag har så dålig fantasi. A diamond. Ja. Ah. Vad hände med Romeo och Julia? Ja, jag ville att jag ska berätta lösningen på det. Ja. Romeo och Julia är fiskar som bodde i en sån här guldfiskskål. Och så välte den för att katten välte ner den. Så låg de ju och dog under natten. Jag fick ju diamant! Lägg den i hoppen, skulle jag. Ja, men hur? Kan du försöka göra det? För jag sitter ju fast ja. I ett hål. Ja, oh, tack gode gud. Då har vi inte tagit Kill the Witcher.
Steve. Rana, Eddie, Black Steve. Man kan väl hoppas att det inte Black Steve har varit med, eller? Ja, eller Beast Boy. Ska vi fiska dem? Eller ska vi... Jag undrar om vi ska dra ner dem i... Ja, ah, där! Vi ska ta Black Steve. Ska man döda han eller? Dra ner honom i lavan, ja. Men Beast Boy kanske? Nej men. Fan tänker han? Snyggt! Record time! Eddie, det är ju ett vanligt svensk namn. Oh. Eddie! Ender Dragon. He really loves that rock and roll. Bless his soul. Jag vet inte. Åh! Oh! Snyggt! Oh, den här kan vi nog. Marcus, jo. Jakob. Carl var ju med. Jakob var med. Jag tror att det är Jonas. Ja. Yes, box. Jag skrev ju mitt kandidatarbete om dem. Det hade varit pinsamt om man hade glömt. Mojang specifik. Men det är ju Mojang. Vad var frågan? Vänta, ska vi se. Original name. Vad hände? Jag faller. Vad jävla. Ja! Det är bara två kvar, ser det ut som. Nu ska vi läsa här. Det var Mojang, inte Mojang bara. Mojang aktiebolag gissar jag, för att de inte fattat att AB är aktiebolag. Ja. Nähä! Okej, då är det tvärtom. Att det är AB för att de inte fattat att AB är aktiebolag. Det måste vara. Eller heter den Mojang Specifications från början? Det kanske är det. Töntigt. Gjorde de ju rätt i att byta. Mm. Jag testade. Ja, det var det. Fy fan. Ja. Uscha. Tänk att det var 2014 Marcus har köpte den då. Oj. Ja, det är länge. Ja! Hurra! Stoppa den i lådan! Stoppa den i lådan! Stoppa den i lådan! Den väck! Du ska nog få den i huvudet.